Hallå på er! Jag är lite förkyld, så jag ber om ursäkt för det redan nu, att jag låter lite kanske kraxigt idag. Vi ska prata en fortsättning på marknadsrätten, nämligen den del av marknadsrätten som heter konkurrensrätt. Och tillämplig lag här är i huvudsak, sen finns det som ni vet alltid, nästan alltid fler lagar som är tillämpliga i anknytande områden så. Men den huvudsakliga lagen och den som jag mest kommer att bygga den här lektionen på heter konkurrenslag och vi förkortar den KL. Med det sagt så kommer jag nu snart visa lite andra lagar som också är tillämpliga, men sen precis som i lektionen om marknadsföringsrätt så går jag inte djupare in på de andra lagarna utan jag fortsätter på den här huvudsakliga lagtexten. Vi ska prata lite om syfte och tillämplighet först. Och då har vi central lagstiftning. Där har vi alltså konkurrenslag från 2008 som ni ser här med ett SFS-nummer, alltså 2008 kolon 579 och vi förkortar den KL. Det här är då en generell lag som gäller för som har till syfte att upprätthålla fungerande konkurrens på marknaden. Vi kommer med till det alldeles strax här och för vilka den gäller, alltså tillämpligheten. Sen har vi någonting som heter konkurrensskadelag som i inspelande stund, alltså när jag sitter och spelar in det här, är en väldigt ny lag. Vi är precis i början av 2017. Det händer ju saker med lagtext hela tiden, det hoppas jag att ni vet när ni tittar på mina lektioner att ni kan behöva dubbelkolla så att inte är för gammal lagtext i förhållande till den tiden som råder när ni tittar på det här. Det är inte säkert att ni kollar på det här just när jag spelar in det. Lagar förändras och man kan behöva titta på det. Och en sån bra grej är att om jag hade spelat in den här lektionen för ett par månader sedan, då hade jag kanske missat den här konkurrensskadelag, för den är så pass ny då. Den reglerar skadeståndsskyldighet i konkurrensrättsliga mål kan man säga. Vi kommer inte titta på den heller, men vi kommer titta faktiskt på ett lagrum i konkurrenslagen sen som hänvisar till konkurrensskadelag. Och sen har vi lag om offentlig upphandling. Den är från 2007. Och vi förkortar den LOU och den tror jag att ni har hört talas om kanske någon gång sådär i förbifarten i alla fall. Och vi tänker inte titta så mycket på den just nu heller faktiskt, utan vi konstaterar att den också på något sätt inverkar på konkurrensrättens område på det sättet att den ska fungera för att verka för en fri konkurrens när offentligt finansierad verksamhet gör upphandlingar. Till exempel när kommuner ska köpa in någonting som är förhållandevis dyrt så kan de inte gå till vilken återförsäljare som helst och bara göra det här inköpet. Då kommer jag inte ihåg exakt i huvudet var den här gränsen går, om det är ett par hundratusen eller någonting sånt per år eller vad det är i inköp så. Då måste de göra en upphandling först, det vill säga att de måste gå ut med en förfrågan om det finns företag som är intresserade att lämna in offerter, alltså lämna in anbud, det kanske är ett bättre begrepp egentligen, anbud på det här avtalet då om upphandlingen. Så en kommun, till exempel en skola, får ju, alltså för det är ofta en kommunal om det är en kommunal skola så tillhör det den kommunala myndigheten. Och då om skolan ska göra ett större inköp av någonting så behöver de först upphandla den här varan eller tjänsten. Och det handlar om bland annat för att skydda då konkurrensen så att inte en stor kommun till exempel kan välja helt fritt vilket företag de vill gynna. Lite också för att skydda så att någon kommunpolitiker inte sitter och bestämmer att man ska handla allting av sin svåger till ett högre pris för att svågen ska bli rik. Så kan man. Ja, det var lite grann om LOU. Jag hoppas att ni får lära er mer av den i ett annat tillfälle sen. Konkurrenslag är då
är det där vi fokuserar mest på här. Och det är förkortad konkurrenslag, KL, som sagt var. Och dess syfte och tillämplighet ska vi ta här. Syftet, att undanröja, motverka hinder för en effektiv konkurrens när det gäller produktion av handel, av och handel med varor och tjänster och andra nyttigheter. Och där framgår 1.1, så första kapitlet, första paragrafen, konkurrenslag. Helt enkelt så här, i en marknadsekonomi, eller blandekonomi eller vad vi vill säga att vi lever i Sverige, men vi har ändå starka inslag utav marknadskrafter. Marknadskrafter som man vill fritt ska få reglera förhållandet på marknaden. Det vill säga, utbud och efterfrågan på varor och tjänster ska vara det som sätter pris och så vidare. För att det här ska få fungera på bästa sätt, så får det inte vara så att då måste det också finnas många aktörer, ska jag säga. Det förstår man ju kanske att i det som kallas för en monopolsituation, det vill säga där ett företag har absolut 100% av marknadsandelarna. Och det kan till och med vara så att det får inte förekomma någon konkurrens. Vårt systembolag är ju ett sånt, där det inte får förekomma någon konkurrens. Och det är klart att då kan Systembolaget sätta sina priser hur de vill. Så. De behöver inte tänka på att tävla prismässigt eller kvalitetsmässigt med någon annan. Utan ja, och så fungerar det på en monopolmarknad. Och i Sverige har vi bestämt att vi vill ha det på det sättet när det gäller till exempel Systembolaget. För att vi vill inte att priserna ska sjunka, till exempel. För att vi ser folkhälsoaspekter av det. Men i de flesta andra sektorer så vill vi ha fungerande konkurrens. Det vill säga att vi vill att det ska finnas många aktörer som utbjuder varor till många köpare. Ja, det här framgår då av 1.1, alltså första kapitlet, första paragrafen. Och tillämplighet då. Lagen gäller för företag och företag definieras som fysisk eller juridisk person som driver verksamhet av ekonomisk eller kommersiell natur. Så en juridisk person, alltså ett aktiebolag till exempel, kan vara ett företag eller en fysisk person som agerar i egenskap av näringsidkare. Ni vet ju att det finns någonting som heter enskild näringsidkare, till exempel. Då agerar man ju som fysisk person fast i rollen som företagare. Då är den här lagen också tillämplig. Och syftet är, jag kan återgå till det lite, det är egentligen tvådelat. För att det syftar bland annat till att skapa en marknad med fri konkurrens för att hålla nere priser och höja kvaliteten. Om många tävlar om potentiella kunder så måste de sänka priserna och de måste höja sin kvalitet. Men det är också faktiskt för att skydda de konkurrerande företagen gentemot varandra. Så att den ena inte gör någonting för att missgynna de andra, om man säger så. Vi kommer ju titta på vad det innebär såklart. Men egentligen så är det faktiskt två syften i det här. Det skyddar företagen mot oschysst konkurrens. Men kanske i huvudsak att skydda konsumenterna från för höga priser och för dålig kvalitet, kan man säga. Tillämplighet då gäller även då stat och kommun bedriver näringsverksamhet. Alltså när en kommun kan till exempel bedriva företag i form av bolag i olika former. Men det kan vara ett bostadsbolag till exempel, ett kommunalt bostadsbolag. Då gäller den här lagen också. Dock är det vi så kallad myndighetsutövning. Myndighetsutövning är när en myndighet fattar beslut som påverkar en medborgare. I det agerandet, det här myndighetsutövandet, alltså det här beslutsfattandet och när man sen då också verkställer det här beslutet gentemot en medborgare, då gäller inte konkurrenslagen. Jag kan faktiskt inte komma på ett bra exempel när det skulle kunna bli aktuellt att tillämpa det här liksom. Men ja, så är det i alla fall. Det gäller inte vid myndighetsutövning. I övrigt så gäller det alltså även när stat och kommun bedriver näringsverksamhet. Det var det om syfte och tillämplighet.
Kanske lite rörigt hit och dit och fram och tillbaka och sådär. Men jag hoppas ändå att ni greppade hyfsat vad syftet är och för vilka den här lagen gäller. Och också att vi har sett att det finns andra lagar på det här området. Men som vi inte kommer titta så jättemycket mer på i den här lektionen.